måste backa lite. Så det vi ska börja med, det är de där. De slangklämmorna där för att få bort de här. Mm. För oljekylaren ska följa med, för den pillar vi inte bort. Vad då följer med? Följa med backslaget. Eller den där? Den där, ja. Mm. För det går ju vattnet som pumpar in utifrån sjön. Det pumpas ju in där, så pumpas det igenom den oljekylaren som sitter där nere. Som kyler oljan i motorn. Och så går de igenom här, den kyler oljan som är till backslaget. Som är till backslaget. Så kyler den vattnet i motorn. Men det ser ju ut som att det backslaget är gjort för den här motorn. Nej. Nej. Ser alla backslag ut? Fäster man alla dem likadant? Hur vet vi att den passar den andra? Det vet vi inte. Men, det men vet han vet ju vad det är för modell. Ja, precis. För på den andra, om man säger, då köper vi till någon extra fläns. Som passar på motorn, som sen passar på backslaget. Jag tror du måste skruva loss dem helt. Mm. Nej. Ja, den. Den måste man skruva loss helt. Ja. Spegel. Man kan inte få den här ifrån. Och där var den ute. Jo, det är det. Då kan vi åka till Lidköping och hämta backslag. Det är på om man måste tejpa för någonting här. Det är en skräp. Den ska bli ta någon mer. Keps. Nej, den där. Blå vit riktiga skjorta. Som du har haft när du har plastat. Då ska vi se här. Nu har jag fått ut alla slangar och grejer som var här. Jag har fått bort propelleraxeln och grejer. Så nu har vi bara stävröret kvar här. Och meningen är att jag ska plocka ut det nu. Och jag har någon tanke om... Jag har en tanke på att ta vinkelslipen och köra upp spår här och så ser man kan hacka upp den här för att få loss propelleraxeln eller stävröret. Mm.
Ja, det var så långt. Ska vi se om vi kan få bort något under där. Det är ju en bit ner till själva axeln. Det är stark som... Ja, jag vet inte. Nej, de är ju stort sett inbrottssäkra. Just den här typen, den har jag använt tidigare, kör glasfiber och sånt här, och den är jättebra. Så där. Och så. Kör vi den lite ansugare.